3860 plus a kahunan, discoverime O. Start with 3x, subtraime x, elikame orton. Do har vi samlar dem, start with 2x, elikame orton. Dividerar vi båda led med 2, så får vi x elikame 9. 27 minus 9 är A. Det blir bra. B, ni kan göra prövning om ni vill. 3x, subtraherar med 3, är lika med 54. Då behöver vi inte 3 igen där, så där är vi båda led med 3. Så har vi 3x, är lika med 57. Nej, inte 5x, 57. Då dividerar vi båda led med 3. Så x är lika med 1, så har vi 2 där, 27, 19 blir det. Då tar vi C. 0,5x. Det där är 0,5x. Det är lika med 6. 2 halva x, så blir det en hel x. Så det blir x är lika med 6. Mm. D. Så har vi 7. Adder med x, adder med x är lika med 1. Så 7, adder med 2x är lika med 1. Så drar vi med 7. Så drar vi med 7. Det är 0, så är det 2x är lika med negativ 6. Dividerar vi med 2, dividerar med 2. Så får vi x är lika med negativ 2.